Hej igen! Multiplikation av bråktal som jag har lovat. Nästa gång är det division av bråktal då. Jag separerar dem. Okej, multiplikation. Vi kan börja med regel och sen tittar jag hur kan vi se den grafiskt eller när vi kan rita den. Till exempel en tredjedel av en tredjedel, alltså en tredjedel multiplicerar med en tredjedel. Den här är ju multiplikation, använder vi ordet av. Så. Och det vet vi, när vi multiplicerar, så multiplicerar vi täljaren för sig, det är 1, multiplicerar med 1, och nämnare för sig, det är 3, multiplicerar med 3, och det är 9. Okej, hur kan vi visa den här då? Ska vi se om jag kan ta en... Jag har en kvadrat här till exempel. Och har ju en tredjedel där. En tredjedel. Okej. Så en tredjedel är ju en av dem här. Kanske kan ta en annan penna. Den där är en tredjedel. Och jag skulle ta en tredjedel av det igen en gång till. Så man kan göra det att... En tredjedel där och en tredjedel där. Så, här är en tredjedel. Det är den som jag letar efter. Hur stor den där? Om vi kan göra exakt samma som vi har gjort med den så delar jag allihopa med 3. Så ser jag att det här är en niondel. Okej? Okay? Det är på sättet som man kan se om det går. Och visa då. Okej, till exempel också, vi har ju 2 tredjedelar av en tredjedel. Eller en fjärdedel. Så har vi ju 2 multiplicerar med, 2 tolftedelar. 2 multiplicerar med 1 är 2, 3 multiplicerar med 4 är 12. Och som sagt här, om det här är svaret så måste vi förenkla det. Genom att dividera med 2. Och det är ju en sjättedel. Vad händer då om vi ska multiplicera en hel tal? Till exempel 5 multiplicera med en niondel till exempel. Ja, många elever gör så här. De multiplicerar med 5 och 1. Och sen multiplicerar också 5 med 9. Då får de 45 här. Alltså den och den. Och det är ju fel. Jag kryssar det så att ni ser att det är fel. Hur gör man då? Jo, kom ni ihåg att om vi dividerar, vi har ju 5 multiplicerat med en niondel. Om vi dividerar en heltal med 1, då har vi fortfarande 5. Alltså 5 dividerat med 1 är 5. Så den ändrar inte sig. Så alla heltal har egentligen nämnaren som 1. Och då kan vi räkna om det är på det här sättet. Därför att nämnaren och nämnaren är det 9. Och täljaren och täljaren är 5 nionde. Okej. Okay. Nu ska vi titta på lite svårare. Som är kanske stora tal. Till exempel 7 tiondelar. Och det blir med 15 fjortondelar som finns i er bok. Okej. Det går bra. Så här. 7 gånger 15. Multiplicerar med 10. Multiplicerar med 14. Och ni kan väl använda naturligtvis miniräknare att räkna den. Och sen förkorta den. Kom ihåg att ni måste förkorta den. Men det finns ett enkelt sätt. Enklare sätt i alla fall. Att göra det. Om ni kan... I kapitel 1 då pratade vi om faktorisering av ett tal. Så vi kan använda här också. Så har vi 7. Vi kan inte göra faktorer på den. 7 gånger 1 är ju primtal. Men 15 går det med 5 och 3. Och sen 10 är ju 5 och 2. 5 gånger 2. Och sen vi har ju 14. 7 multiplicerar med 2. Och så är det ju
Att när man multiplicerar, när man dividerar, det går att dividera också, även om de inte är bredvid bara eller inte samma linje. Till exempel, jag kan dividera 5 och 5 den. Alltså 5 dividerat med 5, det blir 1. Man brukar kryssa den och sen skriver 1 där. Och sen i 7an, det går också där, 1 där och 1 där. Och då, som ni ser där redan, så har vi svaret blir 1 multiplicerar med 1, multiplicerar med 3, det är ju 3. Och sen 2 multiplicerar med 2, eller 1 multiplicerar med 2, multiplicerar med 1, multiplicerar med 2, är ju 4. Ska vi titta lite till då? Vi har ju 7 elftedelar multiplicerar med 22. 21 delar. Där. Som ni ser kanske, 22 kan man skriva som 7 där. Vi kan skriva det då bara. Men 22 kan vi skriva som 11 multiplicerar med 2. Och sen 11, där nere, i nämnaren. Och sen 21 kan vi skriva som 7 multiplicerar med 3. Så vi har ju nu, som du ser kanske, 11 blir 1 då. 7 blir 1 också. Så har vi bara som är kvar är ju 2 tredjedelar. Okej, vad händer då om vi har heltal? Ska vi titta den här. Ett exempel är 2. En fjärdedel multiplicerar med en tredjedel. Där. Vad kan man göra då? Ja, ni måste omvandla blended form till block form. Hur gör man det då? Man multiplicerar och sen man adderar där. Så har vi 4 multiplicerar med 2. Är det ju 8 plus 1 är 9. Jag vill inte använda grön där. Så har vi 9 fjärdedelar multiplicerar med en tredjedel. Och 9 kan vi använda genom att multiplicera 3 multiplicerar med 3. Och multiplicera med 1 där då. Genom 4 multiplicera med 3. 4 behöver vi inte göra någonting där. För vi har inget 2 där uppe. Eller 4. Så har vi 3 där. Blir det 1 då. 1 där så har vi 3. Fjärdedelar igen då. Okej. En gång till. Kanske. Så har vi 1 och en åttondel. Multiplicera med 1 och 7 niondelar. Och då omvandlar vi den här först. Så har vi multiplicera där och addera där. Så har vi 9 åttondelar. Multiplicera med. Multiplicera där, addera där. Så har vi 16 niondelar. Och då har vi 9 multiplicerar med 16 är 8 multiplicerar med 2. Det är ju det. Och 8 där multiplicerar med 9. Så den blir 1. Den blir 1. Så har vi bara 2 kvar. Okej. Det är lite längre den här nu. I nästa video så går jag igenom division av block. Vi ses då. Tack att du tittar.